Hej på er och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi öppna inget mindre än Kiehls adventskalender. Och jag hade inte planerat att öppna den här, men det var så många som frågade, så jag tänkte att jag skulle göra det. Den här kostar 1000 kronor precis, och den är så mycket sötare i år än vad de har varit den tidigare åren. Det är en liten sleeve som vi slänger bort. Sedan öppnas den helt enkelt så här, och den är så himla gullig. Och trots att den är väldigt liten, för ni ser att den är inte jättestor om ni jämför med mitt ändå relativt stora huvud, så är den med små kartonger, och det är ju bästa sättet att öppna en adventskalender tycker jag. Jag tycker jättemycket om Kiehls som märke. Adventskalendrar har väl kanske inte varit deras, oj, starka sida, för de har varit ganska duktiga på att bara skicka typ pappersförpackningar, eller du vet såna här typ verkligen inte ens deluxe samples. Så jag hoppas att det har blivit bättre idag. Nu ska vi se om jag kan scootcha lite närmare. Jag vet inte om det har blivit bättre 2020, men jag hoppas det. Oavsett så hoppas jag att ni använder mina reklamlänkar om ni handlar några kalendrar som jag rekommenderar. En del kalendrar har inte riktigt släppts när jag öppnade dem, men den här finns att köpa just nu. Och vi ska snart ta reda på om det är någonting att ha. Glöm inte också jättegärna att ni får prenumerera. Det hjälper ju mig otroligt mycket och skulle göra mig jätteglad. Nu kör vi igång. Här är nummer ett. Jag har hittat min bra pincett igen. Det här är ju min frans pincett egentligen ifrån MAC. Och det här är den bästa för att hjälpa till att öppna adventskalendrar. Bara så ni vet. Nu är det lucka nummer ett i Kiehls adventskalender 2020. Och där i så är det Kiehls Super Multi Corrective Cream. Och det är 7 ml och jag har ingen aning om vad det här är för någonting. Jag antar att det här, jag kanske får skruva av och kika. Mm, och gud vad gott den luktade. Det ser ut som en lite tjockare dagkräm. Svårt att säga om det är, men det står ju här. Visibly firms, lifts, smooths, boosts radiance, moisturizes, evens texture och enhance healthy complexion. Så det känns som att det är en väldigt lystergivande och kanske lite, vad heter det? Utjämnande dagkräm. Supertrevligt. Jag har testat en hel del från Kiehls, men absolut inte allt. Deras dagkräm i deras alltså i de här vita flaskorna. Gud, vad heter den nu? Men deras dagkräm i alla fall, det är topp 2 dagkrämer i hela livet tror jag. Den är så fruktansvärt bra. Så jättekul att testa flera. Jag skulle vilja testa den Rich Day Creamen också, för den finns i burk som är lite rikare liksom. Där är nummer 3, 4. Det är två här borta någonstans då. Där nere är nummer 2. Och i lucka nummer 2. Ooh. Så är det deras Midnight Recovery Treatment. Det känns som att de äntligen har gått ifrån de här pappersförpackningarna eller plastförpackningarna, för den här brukade komma i en sån tidigare år. Det här är i alla fall 4 ml utav deras bästsäljande nattserum. Och det här är ett ganska flottigt, jag tror att det är ett oljebaserat serum, för det är väldigt väldigt flottigt, men en helt fantastisk textur. Älskar på sättet som min hud blir mjukgjord och väldigt återfuktad efter att jag använder den här. Absolut en solklar favorit från Kiehls. Kul storlek, de här kommer jag nog spara om jag känner mig själv rätt och lägga i min. Jag har som en liten necessär med saker som jag har på mig, eller med mig när jag reser. När jag åker kortare stunder och sånt, när jag kanske inte har så mycket plats för saker. Så där i alla fall. Jättekul. Den kommer jättemånga av er tycka om. Lucka nummer 3. I lucka nummer 3 så är det deras Rare Earth Deep Pore Cleansing Mask. Det är med Amazonian White Clay och både rengör och minimerar porer. Okej. Luktar väldigt väldigt gott, älskar lermasker, jag älskar också en lite snällare lermask. Det här känns ju som att det skulle kunna vara det, men man applicerar i alla fall ett tunt lager på fuktigt, ren hud. Håller det borta ifrån ögonen och munnen givetvis. Och har den på ungefär 10 minuter. Ta sedan bort, använd upp till 2 gånger i veckan. Jag tror inte att jag testat så många masker ifrån Kiehls. Jag vet att jag har testat några testpaket och några engångsmasker, men jag tror inte att jag har köpt en full-size mask från Kiehls. Så om ni har några bra rekommendationer vilka som är bäst i den här, så tar jag gärna era reflektioner nere i kommentarsfältet. Jag har för preferens relativt torr hud med lite orenheter runt hakan och precis på näsan, ingen annanstans.
Så om ni kan kids väldigt mycket får ni gärna ge vilka rekommendationer ni tycker att jag ska ha kvar. Jag kan aldrig behålla alla 24 eller 25 luckor i alla. Det skulle bli tusentals produkter här innan vi blir färdiga. Men om ni har ett bra tips så låt mig veta det. Det där såg jätte givande ut, eller lovande ut. Här nere var lucka nummer 4. Och i den så är det någonting som kliar på näsan. Det här är Kiehl's Calendula Herbal Extract Toner. Och så står det med stora bokstäver alkoholfri. För en normal till oljig hudtyp. Den har som små, jag vet inte om ni ser det. Den har som små blomgrejer inuti den. Alltså man kan se det i botten. Det ser ut som blomblad. Det är i alla fall en made with whole flowers och pure extracts. Den har ingen alkohol i sig då. Spännande. Ska vi sniffa? Det luktar inte så mycket. Ja, den var plomberad. Då kan vi inte sniffa. Men normalt oily skin tror inte jag riktigt är för mig. Men det är lugnt, såklart. Allt kan inte vara för mig själv. Eller så. Allt det är inte bara gjort för mig. I lucka nummer 5. Kiehl's har verkligen steppat upp sitt game. Wow, jag är jätteimponerad hittills. Det här är, jag älskar sådär här. Det här är Kiehl's Lip Balm number 1. Formulerad med squalane och vitamin E. Två älsklingsprodukter. Och det ser ut att vara ett tjockt balm. 15 ml, det kan nog vara en full size det här. Den här kommer jag definitivt att behålla själv. Jag har hört att den här ska vara lite motsvarighet till det jag har på läpparna idag. Eller jag har läpppenna egentligen, men jag kände att jag var lite torr mina eksem. Jag har glossierbalm.com. Jag har hört att de här är lite likvärdiga i konsistens. Och jag älskar ju balm.com från Glossier. Så det låter bra. Det här står att det är en Kiehl Classic sedan 1969. Och om man inte har formulerat om någonting sedan 1969, då är det en jävligt bra formula, tror jag. We're gonna need that on our lips. Vad var det ens? Det var nummer 5 eller? 5 eller? Är det här en lucka eller? Kanske inte. Oj. Skål. Men gud. Nej, det var 5 ja. Jag kunde inte leta efter 5 när det var den jag öppnade. 7. Jag ser lite för dåligt för att hitta numren på alla. Jag hittar verkligen inte nummer 6. Där. Där är lucka nummer 6. Jag älskar det här. Så roligt. Åh, det här är deras Crème de Corps. Det här är, om inte jag missminner mig, också en riktig, vad ska man säga, en riktig klassiker. Det här är 30 ml. Jag tror att det här är till kroppen faktiskt. Hoppas att det kommer en sån här. Det här är 30 ml. Det här ser ut som sjukt. Alltså gud vad lite 30 ml egentligen är. Det här är ju som en standardkräv i många märken. Alltså storlek. Men jag undrar om inte det här är till kroppen. Jo, jag tror det. Jag är lite osäker, jag måste googla det. Utan det kanske står på kartongen, hörni. Vart är du kartongen? Jo, här står det. Nu ska vi se. Det står lite information på alla. After the bath or shower anytime as often as necessary. Gently massage this rich cream into dry body areas. Yes, det var det. Så det här är deras kropps, bästsäljande kroppskräm tror jag. Och jag har inte testat den här. Eller jag har väldigt svårt att tro. Jag kan inte minnas det i alla fall. Jag lägger inte på minnet lika mycket kroppsprodukter eftersom jag oftast använder samma. För att jag är kinky. Men kul, den här ska jag definitivt testa. Och perfekt storlek. Det här är sånt här som jag gärna använder upp och sen fyller upp med mina full size grejer. Det var i alla fall 6. 7 då. Ser ni 7 eller? Inte för att ni kan hjälpa mig liksom, men jag tänker ibland att det känns bra in spirit när ni vet vad jag letar efter. 7, den är här nere. De är verkligen sjukt svåra att se på sidan. I den här så är det ett litet serum och det är deras Clearly Corrective Dark Spot Treatment. Man kan använda både den som, eller spot solution förlåt. Man kan använda den både som en spot treatment och som en över hela ansiktet. För att jämna ut hudtonen. Det är helt enkelt en hudtonsutjämnande serum. Och jag tror inte att man kommer hinna få något resultat efter den här. Men jag kan tänka att man kan känna hur, om man gillar den här typen av produkt så kan man nog känna hur den känns. Jag har inte direkt någon problem med min hudton. Jag har lite pigmentering i mina skuggor. Typ så här, alltså vid rynkorna eller vad man ska säga. Men det är väldigt naturligt och jag tror att det oftast bara är skuggor. Däremot en sån här typ av produkt är ju perfekt om man har haft problem med akne tidigare till exempel och har mycket akneärr och så.
för att jämna ut hudtonen igen och få hudtonen att bli jämn. Sen vet inte jag ärligt talat hur mycket jag tror på att såna här grejer funkar till 100%. Men det kan helt klart hjälpa till att fejda rödheter och ojämnheter från akne eller andra typer av pigmenteringar. Så kul! Som sagt, mycket bättre att de lägger produkterna i de här små glasflaskorna än förra årets fiasko. Let us see where number 8 is. There's 10. Here's 8. Let us see. Ja, det här är också en produkt som jag älskar. Det här är Midnight Recovery Eye. Samma serum, samma serie som den här, så är det en väldigt, väldigt återfuktande ögonkräm. Min favorit ifrån Kiehl's är deras avocado eye cream, chopla chopla, jag kommer inte ihåg exakt vad den heter. Det är lite dålig på namnen då. Alltså jag har testat en hel del från Kiehl's ju mer jag tänker efter. Men de har ett helt enormt sortiment, så jag är duktig på att blanda ihop dem lite. Men det här är i alla fall en av mina absoluta favoritserier. Snacka om att återfukta och mjukgöra huden under natten. Och den här är perfekt ögonkräm, älskar den. Älskar, älskar, älskar. Nej. Lucka nummer 9. 11. 23, 12, 9, 19, 9. Det är någonting stort. Eller förhållandevis stort. Oj, oj, det är något ganska tungt alltså. Oh, det är ett schampo. Det är, Amino Acid Shampoo. Och sen stod det under with the pure coconut oil. Jag är ju inte ett så big fan av coconut oil. Och mitt hår är definitivt inte det. Men det står i alla fall att den ska ge en delightful och creamy lather that gently yet thoroughly cleanses the hair. Den har wheatprotein, alltså veteprotein, och veteaminosyror som hjälper till att göra håret rent, mjukt och har en fin lyster. Kul! Visste inte ens att Kiehl's hade. Jag visste inte att Kiehl's hade hårprodukter faktiskt. 10 är här nere. Då är väl det här balsamet då kanske. Ja. Det är bra. Det tycker jag jättemycket om. Jag älskar också att de ligger lucka i lucka. Det värsta är när man får ett shampoo i lucka nummer 2. Och så får man balsamet i lucka nummer 23. Det funkar inte. Så det här är samma då, shampoo och balsam. Riktigt nice storlekar. Här kan man definitivt hinna bilda sig en bild av vad man tycker. 65 ml. Mycket bra. Kiehl's har verkligen steppat upp sitt game alltså. Om ni vet från tidigare år. Helt fantastiskt mycket roligare. Så kul. 11 hittade vi innan. Det är den här. Don't be sad. Go get a tattoo. Jag tittar alldeles mycket på TikTok. Det här får sluta nu. I lucka nummer 11 så är det Ultra Facial Cleanser. Och det är den här serien där min favorit dagkräm är i. Den måste heta också Ultra, men det är i alla fall den matchande dagkrämen till den här. Men vad roligt, jag tror inte att jag har testat cleansen till den här. Men jag är inte helt säker. Det här är i alla fall deras Ultra Facial Cleanser, som rengör huden utan att övertorka ut den eller strippa huden. 30 ml. Jag tror att moisturizer som jag gillar är Ultra Facial Moisturizer faktiskt, jag tror att det är så. Och sen har de då Ultra Face Rich Moisturizer som jag ville testa. Jag har faktiskt en stor storlek på dagkrämen som jag definitivt borde ploppa in i mitt badrumsskåp, för den är så jävla bra. Så himla kul att få testa Ultra Facial, den kommer jag definitivt att behålla. Och vad var det för nummer, var det 11 eller? Nej, 12, vi låtsas att det var 11, jag tror det. Ja, det här är då den som jag menade är min favoritögonkräm ifrån dem. Det här är Creamy Eye Treatment med avokado och det här är 14 ml. Det här måste ju vara mer än en halv size. Ja, den var plomberad så jag ska inte öppna den för jag är lite osäker på om jag har en sån här öppen just nu. Men det är en väldigt, väldigt tjock och krämig ögonkräm som verkligen mjukgör, återfuktar och lämnar under ögonen extremt smooth liksom. Älskar denna, absolut rekommendation. Absolut fantastiskt från Kiehl's. Åh, jag är så glad att den här var så bra. Här är nummer 13. Då ska vi se här. I lucka nummer 13 så är det Facial Fuel. Ah, det här är for men. Energizing moisture treatment for men. Och jag har ingen åsikt om den hudvården. Jag vet inte om Fredrik har testat någonting. Vad gott den luktade. Men Fredrik får testa den så får han återkomma. Han kanske får göra en liten recension med manskris snart om ni tycker det var kul.
Applying to clean face. Det var all, det är all, det apply to clean face, det är all information som män behöver. Den är återfuktande. Släpper dem. Fredrik i alla fall. Lucka nummer 14. Där är det deras Hydro Plumping Retexturizing Serum Koncentrat. Och där står det att man behöver en pump, men jag har inte pump så jag antar väldigt lite. Till rent ansikte innan moisturizer morgon och kväll. Mycket återfuktande. I like it. Jag får läsa på mer, det är allt som står. Jag har inte använt den här produkten, så vet ingenting om den, så kan inte säga någonting. Men jag gillar serum. 15 eller? Mm, den är här borta. Det är också en, det är Calendula Deep Cleansing Foaming Face Wash. Och det är Normal to Oily Skin. Och den matchar då med tonen som vi fick tidigare. Det här gillar jag också, det här lyckas Kiehl's jättebra med i år. Att samla ihop lite olika, därför hoppas jag att, min favorit moisturizer kommer till den. Nej men de lyckas liksom klumpa ihop dem, förstår du? Vi har fått två från Midnight Recovery. Vi fick både shampoo och balsam, vi fick två utav den här. Vi har fått lite mask, lite ögonkräm och så. Men de hör liksom ihop, det blir roligare att testa dem också. Jag tror man blir mer motiverad att testa dem om man har lite ur samma serie, även om man inte har hela serien liksom. Jag älskar i alla fall det. Jag hoppas verkligen att krämen kommer, eller då Ultra Rich, eftersom jag gärna vill testa den. Vad var det för nummer nu då? 15, 14. 15. Måste det ha varit va? Jag tror det. Då är 16 här borta. Nej men, jo 22. Jag bara, det är nummer 7 där. Men den har vi redan öppnat såklart. Det här är alltså nummer 16. Och i nummer 16 så är det deras vitamin C eye serum. Så det här är alltså inte en ögonkräm, utan det är mer av en behandling under ögonen. Och det är en line reducing och dark circle diminishing. Så den här ska både vara hjälpa mot mörka ringar och fina linjer under ögat. Perfekt grej att ha under ögonkräm. Se till att ni inte använder ögonserum bara, utan ni behöver en kräm som låser in serumet i huden och återfuktar, för det gör oftast inte ett serum så här på det sättet, ett aktivt serum, tillräckligt. Superkul, 3 ml bara, men det kommer man sjukt långt på under ögonen, för du behöver så himla lite produkt. 17. I lucka nummer 17 så har vi också ett serum, och det här är deras Vital Skin Strengthening Super Serum. Och det här står inte så jättemycket mer än att det är ett skin strengthening. Står det några ingredienser här någonstans? Nope. Så jag kan inte ge er så mycket mer. Men ett serum igen, gillar förpackningen jättemycket. Man får inte glömma bort att Kiehl's är ganska dyrt märke, eller ganska liksom lite högre prispoint. Och det är alltid så här med kalendrar som har sina egna märken. Man kan inte vara lika generös med storlekarna liksom. Då blir kalendrarna jättedyra. För att de ska göra någon typ av vinst på dem liksom. Vad var det då? Var det 17? Ja, det kan det nog ha varit. Då är det 18 här då. Och i 18. Oh ja! Den här har inte jag testat, men jag har tittat på den här flera gånger. Det här är Midnight Recovery Botanical Cleansing Oil. Och det här är helt enkelt en rengöring i den Midnight Recovery-serien då som jag fått tidigare. Jätteroligt. Den här är jättepoppis. Jag har sett den mycket på sociala medier. Den här tror jag att jag kommer tycka jättemycket om. Jag har tittat på det innan. Det är flera olika typer av oljor i den givetvis. Och ska tydligen lösa upp allting möjligt i huden supersnabbt. Så, ja, jättekul. Jag kommer definitivt behålla alla Midnight Recovery-grejer. Ja! I lucka nummer 19 så är det Powerful Strength Line Reducing Concentrate. Så ett serum igen då helt enkelt med 12,5% vitamin C och hyaluronic acid. Det är ganska mycket vitamin C. Eller? Jag tror faktiskt det. Men jättekul. Jag tror att det är många som vill jobba mot fina linjer och lyster och så. Så det blir asbra. Det är mycket serum i den här. Den här är tom eller? Det här var liksom fyllningskartongen. 23, 21, 24. Vad var du då? 20. Ja, men då är det 20 då. Här i är det en mask och det är deras Avocado Nourishing Hydration Mask. Och den är väl i samma serie antar jag som den här, som är som en avokadoserie. Gud vad roligt, det här är i alla fall en återfuktande mask. Det är ju min favorittyp av mask. Jag kanske får testa de här senare idag.
Ni kommer få den här videon idag om inte jag missminner mig. Så håll utkik på min Instagram story så kanske vi kör en liten maskely mask sen om ni är roliga. Eller om ni tycker det är roligt, men nej, ni är alltid roliga. Lucka nummer 21. I lucka nummer 21 så är det deras Calendula Serum Infused Water Cream. Så det är som sagt då helt enkelt krämen som matchar den här mer oily skin serien. Jättekul. Nu har ju inte jag oily skin så det blir ju inte aktuell för mig att testa, men väldigt kul att de matchar ihop det. Åh ja. 22. Nu ska vi se. I lucka nummer 22 så är det Ultra Facial Oil Free Gel Cream Fresh Hydration for Normal to Oily Skin. Ja, applicera på rent hud varje dag och kväll om du har om du är yttorr eller oljig. Så det var en gel moisturizer. Jättekul. 23. En liten utfyllnad och den var väldigt gullig sådan. Det är en dödskalle med Kiehl's. Alltså den är jättegullig. Kolla. En liten pin liksom. Det ska bli så cool. Tror inte jag får ha den på mig när jag jobbar i ett, för ett annat märke. Och sista luckan i Kiehl's, den känns ganska tung. Ja! Det är den som jag ville ha, det är ganska stor! 28 ml, det är nästan en full size. Om man tänker marknaden liksom. Det här är alltså deras Ultra Facial Cream. Det här måste vara en bästsäljare. Jag har inte testat precis den här, men som sagt, Ultra Facial, jag vet inte vad den heter, om det här är Ultra Facial Cream. Är det här den som jag har förresten? Nej. Jag måste se konsistensen. Det gör inget att jag bryter den här, för den här kommer jag behålla. Nej, men det här måste ju vara den som är rikare, eller? Åh, jag måste googla det. Men jag älskar ju i alla fall krämen som vanligtvis är i en flaska och sen finns den i en burk då. Jag har för mig att den heter Rich. Men jag älskar den här, jag är jätteglad då, speciellt eftersom vi fick den här. Och det är jättemånga bra storlekar här i. Jag är jätteimponerad, Kiehl's. Jag är jätteglad att de har, du vet, tagit sig till, alltså tagit förnuftet till fånga och gjort en bättre kalender. Alltså verkligen, för tidigare år har det faktiskt varit ganska jävla dåligt ärligt talat. Supergullig kalender från Kiehl's, kan absolut rekommendera till en person som gillar hudvård och vill testa mycket hudvård. Jätterolig blandning. Nu i bild får ju ni en sammanställning av allting som är i kalender, men jag tycker det här är en fantastiskt bra kalender. 1000 kronor är på, det är precis vart 1000 spänn tycker jag. Definitivt om man är sugen på Kiehl's som ett märke, eller älskar Kiehl's som ett märke. Det är flera stycken som är riktigt bra storlekar, och serumen och sånt som även kostar en hel del tycker jag är i schyssta flaskor där man faktiskt kommer använda dem. Så jättetrevlig kalender tycker jag verkligen. Glöm inte bort att använda mina reklamlänkar om ni inte redan gör det. Det skulle betyda jättemycket för mig så att jag slipper gå i personlig konkurs. Tack så mycket för att du tittar på den här videon, och sen syns vi igen i min nästa video som antagligen också är en adventskalendervideo. Eller någonting annat kanske för en gångs skull. Vi får se. Ha det så bra nu. Hejdå!